I kanal 5 i höst. Jättespänning! Snart är det premiär för ett riktigt program för riktiga män. Programmet där jag ska visa upp ert Sverige från mitt perspektiv. Bastuklubben! Så, det är så här vi ser ut. En serie om livets olika sidor. Det enda med installation. Jag kallar det för kes. Bastuklubben och sånt i livet. Premiär onsdag 27 augusti i kanal 5.